Hej, det var jättelänge sedan jag gjorde en video och bloggade överhuvudtaget. Och anledningen till det är att jag har gått igenom en del saker som har varit väldigt jobbigt, både psykiskt och fysiskt. Så jag har bortprioriterat att göra videos och blogga och sådär, för att det, jag har mått väldigt dåligt helt enkelt. Men ja, jag tänker inte gå in mer på det nu. Jag tänkte bara säga att nu så gör jag en ny start. Nu börjar jag om, eller vad man ska säga. Nu är jag tillbaka helt enkelt från mitt lilla uppehåll. Men ja, för övrigt så har det inte hänt så där jättemycket. Idag är det onsdag och ja, jag jobbar som vanligt. Så när jag kommer hem, äter middag och sett lite serier och sådär. Inget märkvärdigt alls. Så det har bara varit en lugn dag typ. Förhoppningsvis kommer det inte dröja lika länge, lika lång tid tills nästa video. Och sen kommer jag försöka bli mer aktiv på bloggen också. Försöka blogga mer och så. Så det var det jag hade att säga. Det här blev en väldigt, väldigt, väldigt kort video. Men ja, nu är jag tillbaka helt enkelt. Så vi hörs väl snart. Hejdå!